Hej så välkomna tillbaka till min kanal. Jag Celine Lopez är tillbaka och i dagens video så blir det kristaller och kollektionen som jag har samlat på de senaste åren. Jag kommer nog berätta lite om det och varför jag samlar dem. Men som sagt så börjar vi och ni kommer få se de här fina kollektionen jag har. Vi börjar då att visa de här jättefina armbandet som jag har just nu. Det är rose quartz, som de här rosa armbandet. Och det finns också en tigeröga kristaller. Som ni ser där, de säger att det här betyder pengar. De här rosa som jag har visat från början, det är med kärlek, men för mig så är det mer all kärlek med kristaller. Och de här jade, de kan inte jag riktigt ännu. De är så pass många kristaller så jag tänkte bara visa hur de ser ut egentligen. Och de här änglarna som jag har också samlat på de senaste året, och så här ser de ut. De här små änglarna och den här stora änglarna, så den här har jag samlat tillsammans med min mamma, men hon är inte här just nu, så hon är där uppe. Men självklart hon guidar mig, för det här är hon. Ja, så går vi tillbaka med mina jättefina kristallerna. Det är rose quartz som ni ser där. Jag vet inte om man ser riktigt så. Det är de första som jag har samlat på de senaste året. Det är ett år i 2011 eller 12. Och kommer det till kristallerna. Så har jag också min rökelse, The Angel Selections. De luktar så god. You can't resist about this. Och den här rökelsen också då. Det här rensar mig hela lägenheten och tar bort det gamla skitet, om man säger så. Den köpte jag för en ren bogens. Och resten av det så köpte jag, den menar jag, köpte jag från Indigo Design. Och då var det med mina fina kollektioner. Så jag hoppas att ni gillar dem. Hi guys and welcome to my channel, and please watch my crystal collection from rose quartz to tiger eye, the angels, and this angel in my pocket, and this incense sticks of angel selections. So please watch every single of my collection. Hope you like it and see you next time. Bye. Kristaller, det är rosa kvarts, det bär jag alltid, som ni ser där. Ni ser där. Ja, det är jättefint. Jag kommer visa då mina kristaller som jag har sett de senaste åren. Oops, ursäkta för dörren, den där dörren, luften du vet. Men i alla fall så vi börjar med att kunna visa vad jag köper idag. Det här är typ från Indigo Design. Som ni ser där, Indigo Design. Och det här är, det är inte så mycket i denna, utan jag köper en rökelse. De här paketen. Rökelse, den Angel Selection Incense Sticks, som ni ser där. Och det är flera olika dofter, olika dofter av Earth Angel Selection. Det finns Angel Selections, Love Angel, Angel Selection, Fire Angel, Magic Angel, Garden Angel, Moon Angel.
Och de här är en rökelse med olika dofter som jag köpte ifrån. Och det är 6 pack och olika 8 stycken för varje paket. Och de doftar oerhört så gott alltså. Den håller kanske, jag tror det räcker med en stick, så då håller den kanske hälften av den håller liksom som det ska hålla. Alltså den håller hela, nästan hela lägenheten, om man säger så. Och de här kostar ju 59 kronor och det är ju väldigt bra pris på den här. Jag köpte också annat innan för länge sedan, men de där har jag, de finns inte mer längre, utan det kommer ju med hela tiden. Så jag tänkte att de här ska jag prova. Och gud, jag, I can't resist, jag kan inte låta bli lukta på de här, för de är så goda. Så vi lägger den där. Och sen så köpte jag en rökelse då, det här är en salvia rökelse. Och det här är ju liksom salvia rökelse, det här använder man för tiden. Och jag har börjat använda de här just nu, så ser den ut. Som ni ser, den kostar ju 69 kronor. Förut så kostade den bara 29 kronor eller 39 kronor. Men jag vet inte, den priset har de höjts. Så tänkte jag får nog, men de brukar liksom hålla ganska länge liksom, så det här rensar ju, det här, den här salvia rökelse rensar man hela lägenheten i varje rum. Och det är jättebra att använda dem för att kunna rensa gamla energi hemma på varje rum.